Klyvaren och focken går till väders och Svenska seglarskolans stolta skolskepp Kryssaren är redo att ta oss med ut på en liten inspektionstripp för att låta oss lära känna den ungdomliga besättningen och ge det blivande sjöbefälen i tonåren tillfälle visa vad de lärt under härdande och lärorika veckor ombord. Alla de här grabbarna ska bli sina egna skeppare vad de lider, men det är mycket som ska läras och nötas in tills dess, och därför gäller det att börja i tid. Den här grundläggande skolan är fin, tycker pojkarna själva, och befälhavaren ombord är nöjd med sina klämmiga discipler. Och då kan ju också vi naturligtvis lugnt anförtro oss åt sjöbefälskursen och följa med ut under fulla segel. Hemma hos den unge målaren Fritjof Berglund i Mölndal, vars namn av flera anledningar blivit vida bekant i landet. Fritjof Berglund är nämligen en ovanligt mångkunnig man. Han är inte bara en erkänt bra målare, han snidar i trä också och gör bland annat underbart vackra pendyler och skåp. Roar sig med intarsiarbeten, dekorativa uppgifter och är som sann konstnär egentligen inte främmande för någon gren av konstnärligt arbete. Sitt hus har han byggt själv. Byggkostnaden belöpte sig till summa 287 kronor. Och han syr själv sina kläder också, till hans far var skräddare. Han tycker det är lika roligt att måla som att hjälpa sin duktiga lilla fru att sköta de fyra småttingarna. Naturligtvis allt på sin tid. Ja, han är i sanning en ganska märklig konstnär, Fritjof Berglund i Mölndal. Tusen kilo kätting har det gått åt i detta ankarspel som tillhör världens äldsta handelsfartyg, briggen Gärda från Gävle. Nu seglar inte Gärda längre på de sju haven. Sedan 1936 blev den stolta briggen Gävle museums egendom och ligger nu själv som museum i Gavleån, ett hundratal meter framför den plats där hon den 28 oktober 1868 löpte av stapeln. Den Gärda som nu ligger för evigt vid kaj ser i stort annorlunda ut än hon gjorde år 1869 vid sin jungfruresa till Grimsby. Över däck reser sig den 30 meter höga riggen som ridit ut så många stormar. Men nu för tiden slår inga rytande brottsjöar över däck som blivit en enklare serveringsplats för museibesökare. I vida kretsar av sjöfartsintresserade i vårt land är tillfredsställelsen stor över att denna gamla trotjänare inom svensk sjöfart berätts en värdig ålderdom som ett historiskt minnesmärke över den svenska segelfartygsflottan. Finnboda varv hade en stor dag då det hittills största motorfartyg som byggs på varvet sjösattes. Det var rederi Svea som nu fick sitt senaste nybygge i sjön. Ett ståtligt lastmotorfartyg på 3700 ton deadweight. Bland prominenta gäster märktes representanter för regeringen med statsminister Per Albin Hansson i spetsen. Och marinen företräddes främst av amiral Tam. Genom en häck av svenska flaggor, buna av skolbarn från Nacka, gjorde prinsparet på Haga sin entré på det inhägnade varvsområdet där det stolta fartyget, vilande på sin stapelbädd, väntade på att prinsessan Sibylla undfå dopet. Och på slaget klockan 12 skedde sjösättningen. Ditt namn var Tänja. Må lyckan och välgång följa dig på din färd över haven. Fenja löd namnet. Glid nu ut, Fenja. Ett fyr för alltid lever på motorfartyget, Fenja. Lever, Fenja. Hurra! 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 Under Hötorget i Stockholm slår man i form av en utställning i skyddsrummet ett slag för Nordens invalider. Omskolning av invaliderna är det mål som eftersträvas, och fotbollsgeneralen, disponent Elof Eriksson,
initiativtagaren till det blåvita tipset, uppmanar oss att följa kung Gustavs exempel och tippa blåvitt. 45 000 femöringar på blåvita tips har gett denne finske invalid, som av en handgranat berövats bägge händerna, hans chans till omskolning. Med sina konstgjorda händer utför han nu högklassiga konstruktionsritningar. Bokbinderiets svåra och vackra konst har lockat många av de hittills över 400 omskolade svenska, finska och norska invaliderna. Och i stort sett är de flesta av våra förnämliga hantverk representerade i denna omskolningsgärning. Invalidernas arbeten är närmast att likna vid mästarprov, vilken är lätt konstaterad vid ett besök på utställningen. Stöd invalidernas omskolning. Genom den har deras liv åter fått ett mål. Vi är ute på Venen, ombord på Ramona, som är ett märkligt fartyg så tillvida att det drivs med gengas. Och det experimentet har slagit mycket väl ut. Ramonas motoreffekt har närmast ökats genom gengasdriften, och i sin lastfrakt på Venen gräver sig Ramona nu snabbare fram än hon gjorde med fredstidens drivmedel. Ramona ska föra oss till Kollandsö, där vi ska få bevittna en stapelavlöpning av säreget slag. Här på Kollandsö har skepparen Gustav Jonsson och hans söner Karl och Kurt byggt en 200-tonnare. 1,5 år har bygget tagit, men ser du också ett gediget verk som länder Kollandsö och familjen Jonsson till den största heder. Som en modern Noaks ark ligger här nybyggda Lilly på den hemmagjorda slipen, och skeppsbyggare Gustav Jonsson tittar med gillande på sitt verk medan sonen Kurt såpar in slipen och Kalle gör en sista rond under fartygsskrovet. Allt är klart för sjösättning. Två liknande båtar har Gustav Jonsson och hans söner tidigare byggt här hemma på Kollandsö. Hallå där! Akta er! Det är såpat! Sjösättningen är ett evenemang som lockar gäster i hundratal från närliggande platser. Överfyllda glider båtarna in i den lilla hamnen, och på stränderna slår man sig ner på de mest fördelaktiga utsiktsplatserna inför det förestående skådespelet. Det är sjöfolk som i hela sin levnad seglat på Vänern och vet hur en riktig Vänernbåt ska se ut. Lilly fyller sakkunskapens alla fordringar, och nu är tiden mogen att låta henne glida ner i sitt rätta element. Flintarna slås bort från stapelbädden, och här går hon i sjön. Oj. Motionsprofessor Alex Weimark ger oss här några glimtar av jiu-jitsu, den japanska formen av blandade kamp och försvarsmedel som från det japanska öriket spritt sig över större delen av världen. Jiu-jitsu, eller jiu-jitsu som det rätteligen heter, infördes i Japan på 1600-talet och blev en av samurajklassens främsta idrotter. Jiu-jitsu betyder den mjuka konsten och är baserad på principen att även en svagare person som behärskar sin kropp och förstår att bibehålla balansen bör kunna besegra en starkare, obalanserad person. Jiu-jitsu omfattar över 300 olika grepp och har inte blott sitt praktiska värde som försvarsmetod, utan även allsidig kroppsutvecklande. Det är en speciellt manlig idrott, tror ni, men den kan med fördel även utövas av kvinnor. Jiu-jitsu fordrar snabbhet, mjukhet och balans, och visst har väl hennes majestät kvinnan de egenskaperna. Man efterlyser kvinnofriden i våra svenska städer, och det med rätta, men undras om inte kvinnofriden skulle komma som ett brev på posten om kvinnan tog jiu-jitsun till sin hjälp. Kvinnoöverfallen har på senare år ökat i oroväckande grad, och herrar skumma typer har i skydd av mörkret dragit stora vinster på den kvinnliga värnlösheten, som dock med hjälp av jiu-jitsu kan bli en kraftkälla av oanade mått. Många anser att mannens plats är vid kvinnans fötter, och i det här fallet är det absolut riktigt.